gör du? Jag behöver en tumgängare till en ny vision på kamerafäste under bilen. Så att det är tur man har med sig verktyg. Världens minsta såg. Men den gör jobbet. Tar lite längre tid. Då har vi styrt om planerna för idag. Vi hade tänkt åka till Reykjavik och sightseeinga, men det ska bli skyfall. Och då är det inte jättekul att springa på stan, så att vi åker upp till Holmavik istället har vi tänkt oss. Det ligger alltså längst upp nordväst. Och där ska det finnas både häxkonstmuseer, bryggerier, fantastiska vyer, lite roliga vägar med massa vattendrag och grejer. Så att häng med dit upp. Är det där den ska vara alltså? Ja. Ja, nu har jag hittat ett ställe till den. Får vi se om den är kvar efter vattenpassagen. Vilken kamera är det? Det är GoPro. Så nu har jag satt en kamera där. Och ja, jag vet att det är lite galet. Men det är sånt här som jag gör för min egen skull. För vi tycker det är jättekul att filma och vi tycker det är jättekul att få lite olika infallsvinklar och filmvinklar och sånt där. Tycker det är skitspännande. Så att nu ska det bli kul att se om den kameran sitter kvar efter vi är färdiga med vattenpassagen när vi ska ut härifrån. Men vi har trivts jävligt bra här uppe på Landmannalagur camping. Även om det inte finns ett skit förutom vandring. Här finns det ingenstans du kan fylla vatten, tömma vatten. Toakassetten får du tömma i toalettstolen. Det är väldigt, väldigt basic för rätt mycket pengar. Mm. Ja, här är dyrt, men fantastiskt. Mm. Fett värt det. Alltså, yes. Verkligen. Absolut, alla dagar i veckan. Ja. Men nu drar vi. I'm a drop in the ocean, just a face in a crowd waiting to be seen. Big dreams set in motion. Då har vi kört klart F208 för den här gången i alla fall. Så vad ska vi göra då, hjärtat? Luft i däcken. Ja, den är väldigt mjuk att köra utan luft. Nästan lite för mjuk. Jag tyckte det var lite svampigt när jag körde häromdagen. Ja, det gör sig bra på grus- och stenunderlag, men på asfalt, nej, det känns inte säkert. Det är inte alltid som
man har de bekvämaste ställningarna här i bilen. Gammal man. Skit i hon, lilla Berta. Precis så som hon ska vara. Ja. Sitter i rätta element. Exakt. Tror inte jag vill tvätta henne när vi kommer hem. Ja, vi har kommit in till civilisation. Det känns nästan lite sjukt faktiskt. Konstigt. Men vi har varit och handlat och vi har varit på vinbudin och köpt lite mer goda Einstärks. Men nu är det mat. Är det Bill Kebab? Håller tummarna för pizza. 2 vegetariska pizzor kostar 650 kronor. Men det är inte så jäkla farligt ändå. Alltså nu börjar man bli lite miljöskadad tycker jag. Men vi ska köra i 6 timmar idag så att det är lite skönt att inte stanna och laga mat. Ja. Och det är inte väder till det heller idag. Nej, så att... nej, inte stå ute i regnet och blåsten. Så det ska idag bli får det vara smarrigt. värt. Det ska bli smarrigt. Jäklar vad gott det ser ut. Ja, riktigt mätt och glad är man nu. Fyllt på med lite energi i kroppen. Nu ska vi dra vidare. Vi har några timmar kvar upp till norra delarna igen. Det ska bli nice. Men det är inte bara vi som behöver äta eller saker och ting till förbränningen. Det behöver ju Berta också. Men idag var det billigt. 230 pengar litern. Ha! Ja, vi har kommit en bra bit på vägen faktiskt upp på västkusten. Bara cirka 7,5-8 mil kvar till Holmavik. Som ligger väldigt norrut. Ja, vi har fått en liten åkomma i bilen. Ett litet gnissel. Jag tror det har fötts fram av alla de här brutala F-vägarna som Berta har fått uthärda. Lyssna själva. Soffan pratar med oss och det är någonting som ska åtgärdas imorgon. Och snart är vi framme. Ja, och ni som känner mig, sånt ljud kan inte accepteras. Och hon har varit förvånansvärt tyst. Även på de här skumpiga vägarna. Inget gnek och gnissel. Det har varit lite från de här mörkläggningsplastramarna. Men det är sånt man aldrig kan komma ifrån. Men övriga bilen har varit väldigt tyst fram tills nu. Ja, men det här blev väl bra. Jättebra. Nu har vi kommit till Holmavik. Och här träffar vi nästan inte på några bilar sista milen. Så det känns som att vi är lite halvensamma. Ja, det var en väldig kontrast för när vi kom ner från Lantmannaläger och sen drog mot Reykjavik. Det var ju såklart väldigt mycket trafik. Och även en timme norr om Reykjavik var det mycket. Men sen mattades det av och sen blev det ingen trafik. Det var bara vi och lite får och sånt som vi fick väja för på vägen. Men himla mysigt. Det är så gött. Det är så lugnt och skönt. Det är sån härlig lugn stämning här uppe i norra delarna. Och vad kostar detta stället då? Ja, det var ju faktiskt riktigt bra. 690 svenska kronor för 2 nätter utan el. Så det var riktigt bra. Nästan som halva priset ju. Ja, faktiskt. Nästan. Ja, faktiskt. Och här fanns det tvättmaskin och torktumlare så att imorgon så blir det nog tvätter. Bland annat. Så det får man ju betala extra för såklart. Dusch frågar jag faktiskt inte om det ingår. Det fast nu har vi full vattentank så att nu kan vi duscha i bilen. Sicken lyx. Ja, förutom de elaka molnen där i bakgrunden så är det väldigt härligt här. Alltså vi har ju en bra jäkla utsikt över Nordatlanten och viken här inne. Jäklar vad mysigt. Ja, det är ingen direkt trängsel här. Det var 3 bilar på denna gräsplätten. Ja, wow. Detta kommer att bli nice. Här kan vi mysa och ha det gött. Mitt i naturen med our third home. Ja, nu ska vi nog allt få bukt med det här gnissel och gnäket. Det tror jag säkert. Jag tänkte ta det imorgon men jag har svårt för att släppa sånt här. Jag vet. Det tar 3 sekunder när man har dratt handbromsen.
Så är det. Men vi ska hitta det. Ja, men det här känns bra, men upp till bevis. Nu har jag lossat alla skruvarna till panelen här bak och även mellan den sidoväggen här. Lagt en tunn silikonremsa precis bakom så att man förhindrar friktionen mellan materialen. Jag tror att det är där gneket kommer från. Svårt att lokalisera när man ligger här på alla 4 under färd, vilket man inte ska göra, det är ingenting jag rekommenderar. Men gnissel och gnek, inte i denna bilen. Jesus, så grejer du har, hjärtat. Jo, men här är allt ifrån lite tänger och bitsats, motordragare och det ena med det tredje. Även multimeter och sånt, kabelskor, klämmor och lite smörjsprayer och en liten enkel hyllsnyckelsats. Så att det är långt ifrån allt, men alltså basala saker tycker jag för att ha med sig på långfärden. Man vet ju aldrig. Det kan ju komma upp något gnissel. Det lär det göra när du... Eller kommer du ihåg när vi var i Bolzano för många, många år sedan när vår trappa gick sönder? Utan denna verktygsväskan så hade vi varit... Hoppa in och ut. Vad har ni med er på resan när ni är ute på långfärd? Brukar ni ha med er någonting liknande eller håller ni tummarna och hoppas på det bästa? Ska vi utforska Holmavik? Jajamän! Älskar de här lupinhaven, de är så fina. Och juni månad är ju rätt månad. Ja, och den här lilla stan Holmavik är ju uppbyggd av häxkonst och trollkarlar. Så nu ska vi gå in på ett litet museum som ligger här bakom mig. Museum of Sorcery and Witchcraft. Och det ska bli jättespännande. Jag älskar ju sånt här. Kanske inte var det största museet vi har varit på, men det var ju lite kul. Allting var på isländska så vi fick en liten svart bok där det stod på engelska och som man kunde läsa lite om allt ifrån hur man väcker upp de döda med mera. Det här kostade 3200 isländska kronor, vilket är ungefär 260 kronor för mig och Ludde ihop, så det var ju inte speciellt dyrt i alla fall. Jag tyckte det var lite läskigt faktiskt. Det var en skön promenad, men nu är jag hungrig. Vad blir det på käk idag då? Jag ska gå och kolla i butiken. Across the floor, I try to hold the moments, learning more and more. The lightest touch from you is all I can afford, and hope that what I give is something you can adore. And all this time I wonder, am I getting closer to you? After all this time, have you made up your mind? Ja, men gud vad festligt. Mums. Vilken utsikt. Och mitt på polcirkeln också förresten. Och solen skiner. I alla fall en liten stund. Skål. Skål på den. Ja, vi är redo att göra
En kväll på stan? Nej, alltså Holmavik är jättemysigt, men stad är det inte. 332 invånare. Ja, alltså det finns ju ett bryggeri faktiskt. Och dit ska vi nu. Vi såg det innan på vår strapats och vi har även fått ett inside-tips från Bjarki. Från en följare, Bjarki, som har gett oss massa bra tips. Och det är faktiskt på grund av honom som vi är här överhuvudtaget. För han har växt upp i den här stan. Så är det. Och så sa han, ni gillar ju öl och vi har ett bryggeri. Ja, vi kör. Ja, vi går. Kom igen. Ja, regnet kom. Och här går allting i samma tema. Just nu så har vi tänkt att gå till Galdur brygghus. Och Galdur, direkt översatt från isländskan, betyder magisk. Så kom, så tar vi en magisk öl. Det ska bli lite spännande att testa ett urval av öl här från Holmavik. Japp. Galdur. Får se vilken vi tycker är mest magisk. Caramel, coffee and chocolate. Oh, sounds good. Yeah, it's very good, yeah. And then we have here the EPA. It's a 6% EPA, so it's very bitter. It's the old way of the EPAs. So Så Galdur. Galdur. Ja, men det är alltid lite magi över den. Är det så? Den var jättegod, den kommer du gilla. Och då var det en kukel. Den gillar jag. Men jag gillar ofta sånt som är lite mer amber. Mer bärnsten. Ja, men den var god. Ska vi gå på den farliga djävulen nu då? Fjantig rullar lite. Ja, det var 9% i lager. Jäkligt farlig. Och den var farlig för den var jättegod. Hon sa den var lite söt också. Den är söt. Jag kände inte om det var 9% i den. Jag förstår vad hon menar med att den var farlig. Japp. Verkligen. Och sen hade vi en gammaldags IPA. Lite för bäsk i eftersmaken för mig. Det var inte någon... Det var inget favorit. Den tog tag i Det är liksom käkbenet. bara... Den skulle nog Jocke gilla, tror jag. Och Anna. Det tror jag säkert. Och så kör vi den mörka då, som skulle vara som Guinness, men godare. Se om vi håller med. Hon kanske är partisk. Kan vara sådär. Den var ju jättegod. Den var godare än Guinness, men den var inte sämre. Samma eller? Det var väldigt mycket kaffe. Väldigt mycket kaffe. Det är nästan lite fikaöl. Jag tycker de är jättegod. Alltså alla ölen var goda utom IPAn. Det är som ett danskt rågbröd doppat i kaffe. Ja, lite så faktiskt. Jäkligt nice bärs. Och det är jäkligt nice att ha en vy ut i bryggeriet där man sitter och dricker öl. Och vilken var din favorit nu då? Jag har 4 favoriter. 4 favoriter. Men du får bara välja en. Men då tar jag de här 3. Fortfarande, kan du räkna älskling? En. Då tar jag 2. Så sjukt nice ställe, 7000 stolar, asnöjd. Nu blir det party. Ja. Maybe